Det ska de vara. Och sen fingrarna. Så. Och så sätter vi den här uppe på. Vill någon också göra det? Ja, alltså. Vänta lite, vi behöver titta bara så att vi kommer på rätt ställe. Jo, där är det. Här sitter alla rätt. Alla. Det är lite för att det är på.